Tjenare! Idag ska ni få hänga med. Ni har hämtat min nya husvagn. Och så blir det också ett nytt vandringsmatstips. Kommer jag laga i husvagnen sen. Eller laga färdigt i husvagnen. Jag har förberett det hemma. Låter detta intressant så häng med! Där, nu har det blivit dags för lite lunch. Och gå in i vagnen och äta lite.
här, ja. Då kokar vattnet. Då blir det torsk med curry och couscous. Det låter jättegott. Det fyller i lite vatten som vanligt. Fyller vi på. Så att det täcker upp alltihopa och är lite blött runt omkring. Så, då är det perfekt. Och så slår vi på lite i kaffet med. Så får vi en kopp kaffe också. Så. Och hur jag blandade till det här delikata, det kan ni titta på medan jag väntar på att det ska svälla i 10 minuter. Kommer här. Försäkrat husvagnen också. Det kan ju vara bra att ha försäkring ifall något händer. Jag tog en hel försäkring. Det är en ganska ny vagn. En 2013, en Knaus 420 heter den. Så vi byter ner oss från våran 720 till en 420. Ja, det blir mindre, men det finns den är ganska rymlig. Det är ju två, alltså en dubbelsäng där i fronten, och så är det ju, går det bädda ner denna, så det är nästan en dubbelsäng här. Det är gott om plats här alltså. Jajamän, man sover lätt två personer här. Så fyra personer kan man vara ute och åka. Nu börjar vårt nya äventyr här i livet. Ska vi bara bo färdigt på campingen denna sommaren där vi står i vanliga fall. Sen ska vi ut och rulla. Så framåt hösten så rullar vi upp till fjällen första gången. Det ska bli spännande, ta med frugan dit. Ja, då går maten här. Oj, ja. De här känns färdig. Vi ska lägga upp den i en lite finare bytta. Lägger vi den där så länge. Oj, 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 det blev en stor portion. Ja, alla måtten och allting lägger jag nere i beskrivningen, så är det bara att läsa där. Mm. Oj, oj. Det var bra. Mm. Jag kunde haft på lite mer vatten när den skulle svälla. Men det blir bra det här. Anledningen till att jag tog couscous är att 3-minutersriset har jag haft problem att hitta, men nu läste jag någonstans på någon på Facebook, där var någon sån friluftssida där, men de har slutat. Det var någon som hade forskat det där, och de har faktiskt slutat att sälja det 3-minutersriset där onkel Bens hade. Så jag hittade ingenting heller längre. Det var någon som skrev också, går det att torka vanligt ris som man har kokat då, så att det går snabbare och få det. Och det säger de att det ska gå. Tänkte jag ska prova det en dag här med, så kan jag visa er. Så vi får det enklare när vi är ute på våra vandringar. Ja. Nu ska vi åka vidare här, eller äta färdigt först, sen ska vi åka vidare. Så syns vi snart igen. Thank you.
körde upp utan vagnen på då. Då drog bilen 04. Så, ja, någonstans mellan 04 och 045 så att säga. Och nu på vägen ner, då är det 072 och 73, så ja, det drar inte speciellt mycket. Nu är det ju en väg med låg hastighet och så kanske drar 08, strax över 08 om man gasar på lite mer. Ja, det var ju trevligt att ni fick följa med när jag åkte och hämtade min vagn. Ja, så det blir ju ett fint recept också. Det var faktiskt väldigt gott. God currysmak så här i efterhand. Ja, det var allt för den här gången. Gillar ni det ni såg, glöm inte att skicka upp en tumme upp. Och ni som inte prenumererar, glöm inte att prenumerera. Jag har sett det när jag kollar på hur många som prenumererar som tittar. Alltså, det är väldigt många som tittar utan att prenumerera. Så om ni tycker det är trevligt, tryck gärna på prenumerera-knappen, för det gynnar ju kanalen. Kan vi utvecklas och köpa nya kameror och lite sånt. Superfint. Vi tackar för den här gången, så syns vi snart igen. Ha det bra så länge. Hej hej! Äntligen!